inte orkar med den här 45 minuterna framåt. Så det som jag sa till de här ljudkillarna, säg till om det strular, det är bättre att ni säger till än om att man sitter och det inte funkar. Malin Ekelund heter jag. Och ska vi se om den här funkar, så gjorde den. En liten kort resumé av vem jag är. Jag har jobbat nu i drygt 20 år som journalist och kommunikatör på olika sätt. Här började jag med journalistiska bana på provinstidningen Dalsland, redaktion i Åmål. Inga kranskommunsredaktioner kan jag ju säga. Allmänt kallad propeller, för det var aldrig mer än 4 blad. Jag kan säga att det var en fruktansvärt bra skola att lära sig journalistik på, för man fick göra allt. Första dagen så satte de en kamera i handen på mig och sa, och bara så du vet så tar vi bilderna själva också här. Ja, så det var väldigt härligt. Man fick göra allting verkligen, och där fick man lära sig att det är inte så flashigt att vara journalist om de nu trodde det. Det är ganska så mycket hantverk. Sen har jag jobbat mycket med radio och tv och fackpress. Och nu så är jag marknadsansvarig på Göteborgs räddningsmission. Jag har en hel del styrelseuppdrag också som också påverkar mitt yrkesliv naturligtvis. Och jag har en firma vid sidan om som just nu får ligga lite på is för att det är så mycket på räddningsmissionen att göra. Men där har jag bland annat gett ut boken Ja visst chefen, som är en handbok för kvinnliga mellanchefer. Och just mellanchefer där man alltid har en chef över sig, man har inte det slutliga ordet. Så det var lite kort om mig. Men varför jag är här idag, det är fokus på Göteborgs räddningsmission. Och Göteborgs räddningsmission håller till bara ett par hus bort här på Andra Långgatan. I ett av våra ställen där vi har vårt huvudkontor. Vi är drygt 60 år gamla, vi bildades 1952. Och då var det av de här männen. Här har ni Torsten Vingö, han var pastor uppe i en missionsförsamling som hette Migrantkyrkan. Här borta har ni en kille kallad Stenjesus. Hette Arne Nilsson, men han var stenläggare. Så han körde den här maskinen och trycker till knotten efter man har lagt den. Och när han inte gjorde det så packade han sin väska full med mackor, fyllde termosen med kaffe och letade upp hemlösa helt enkelt och hjälpte dem med mat och andra förnödenheter. Han fixade sen ett tåg som stod här nere bortåt, ja, men jag tänker er hamnen nedanför Sjöfartsmuseet, lite snett bortåt så. Där stod Fyrboksexpressen, det var 4 SJ-vagnar, 3 sovvagnar och en restaurangvagn. Det var ett av Göteborgs första härbärgen för hemlösa. Sen gick Fyrboksexpressen och räddningsmissionen ihop och blev bara Göteborgs räddningsmission. Här är lite bilder från den tiden. Det är mycket fokuserat nere i hamnen. Här är en julfest från början av 50-talet. Jag kan säga att det är ganska liknande på vårt café idag när vi har hemlösa där. Bilder från Pilgatan, Husargatan i Haga. Där ligger en ICA-butik nu för tiden, men den är från 57. Och då höll vi också på med mycket matutdelning, klädutdelning och jobbade bland hemlösa. Det här är Göteborgs räddningsmission, en sån här tråkig fakta sammanhang, men det är alltid gott att ha. 52 startade vi, finns bara i Göteborg, så vi är superlokala. Vi verkar en del i kranskommunen med viss verksamhet, men annars är det verkligen Göteborgs stad som gäller. Vi har 22 huvudmän och det är 22 kyrkor, kristna kyrkor i Göteborg och lite runt om som stödjer oss. Ungefär 100 anställda och 130 volontärer, men de ökar hela tiden, så nu ligger vi nog uppåt kanske 140-150 volontärer. Omsättning på ungefär 55 miljoner och vi samlar in ungefär 11 miljoner av de pengarna. Och vi jobbar med socialt arbete på kristen grund. Det här är ungefär vad vi ägnar oss åt. Vi har boende på olika sätt, vi har behandling, vi jobbar med socialt stöd och vi har mycket integrationsarbete. Friskvård för de olika målgrupperna som vi jobbar med. Vi har en stor avdelning som jobbar med arbete och sysselsättning, och då handlar det om det här med människor som varit långtidsarbetslösa. Alltså man kanske har en lång tid av sjukdom bakom sig eller man är i fas 3 eller något liknande. Mycket kurser och seminarier. Och vi jobbar mycket med musik och kultur, och det gör vi på tvärsen. Väldigt mycket bland utsatta barn och ungdomar jobbar vi med att skapa texter, musik och så vidare. Men även på våra psykiatriboende och så vidare. Så musik och kultur är en av metoderna som vi använder oss av. Vi har 90-konto och är självfallet granskade då av Svensk insamlingskontroll. Vi tillhör FRI, som heter Frivilligorganisationernas insamlingsråd. Och nu har jag ju förstått att det är lite proffs här i lokalen som jobbar i organisationen. Så det här är liksom inga nyheter för er. Men bara så ni har basen, lite vad vi är för en organisation. Och vi tillhör också FAMNA, då Riksorganisationen för non-profitvård och social omsorg. Då har ni lite vem jag är, lite vad Göteborgs räddningsmission är. Och vår verksamhetsidé är att möten i ögonhöjd skapar rum för förändring och överbryggar utanförskap.
Och för att göra en liten brygga till det här med kommunikation så kan jag säga att det här är en organisationsidé som någonstans förpliktigar. Den träffar ganska rätt. Många säger, ja men vad fint, liksom, möten i ögonhöjd. Men det är självklart när man jobbar med socialt arbete att det är det handlar om. Liksom man får sig en tankeställare och man börjar fundera och sådana saker. Men det kräver ju också sin kommunikation kan jag säga. Att även för kommunikationen ska naturligtvis präglas av detta, möten i ögonhöjd. Idag var det detta som agendan, människor och livsberättelser som marknadsföring. Och hur kan man skapa engagemang genom att återberätta andra människors livshistoria? Och hur kommunicerar man utan att profitera? Och då tänkte jag börja med det här med utsatta människor. Det är ju de människorna som vi jobbar med hela tiden i Göteborgs räddningsmission. Och varför ska man då berätta deras livsberättelse? Varför? Vad är liksom grunden till att jag ska berätta om människor som lever i hemlöshet eller som lever i psykisk sjukdom och så vidare? Och vi har ju egentligen två mål. Ska jag börja med det krassa som inte är jättekul när man ska berätta det så här, så är det att vi behöver berätta de berättelserna för att samla in pengar. Vi är en insamlingsorganisation, som jag sa, vi samlar in 11 miljoner. Och för att de pengarna ska komma in så måste vi kläda vår verksamhet i kött och blod. Vi måste berätta om människorna som vi möter. Annars så händer det liksom ingenting på andra sidan. Så det är att liksom kunna samla in, att skapa ett engagemang hos mottagaren som känner att ja, men den här verksamheten vill jag stödja. Och det andra är naturligtvis som sagt, att skapa ett engagemang. Och det kommer jag återkomma till sen, för jag har en hel del liksom case här nu som jag tänkte berätta om. Och att skapa engagemang, det är jätteviktigt, för vi har i vårt uppdrag att vi ska skapa engagemang. Vi ska vara med och vara opinionsbildande. Vi ska ha diakonal upprustning som det kallas. Alltså vi ska vara bland dem som verkligen går i bräschen för att människor börjar att engagera sig i socialt arbete. Och då måste man ju också berätta de här berättelserna. Därför att berätta om utsatta människor, ja det vet de flesta, det är ju att berätta om en sida av Göteborg, av våran stad, som ganska sällan syns. Och här är då två bilder på utsatta människor. Det ser inte särskilt utsatta ut, men per definition då. Här har vi Marita Tolin, är en av våra boende på Bellmansgatans boende för psykiskt sjuka människor. Och här borta har vi Karina Wordell. Tidigare kommer från ett sammanhang där hon har blivit både misshandlad och utnyttjad, var på gränsen till att bli alkoholist och hemlös. Så det är rätt så tuffa livsöden de här människorna har. Och så ska jag berätta om dem i våran tidning, det nästa, det här är våran medlemstidning. Och då har vi som en policy, för det första så ska vi alltid ha att människorna själva naturligtvis vill, att man vill vara med. Man får aldrig liksom övertala en människa att jo, men det vore jättebra om jag fick berätta om dig eller så. Utan det ska vara känna sig, jo, men jag vill faktiskt dela med mig om jag har det. Karina är borta, hon hade jag nästan inte trott skulle säga. Och hon tyckte, ja men självklart, räddningsmissionen har gett mig så mycket, för hon bodde på ett av våra boende och det var så hon liksom fick tillbaka liksom helheten i livet igen så att säga och kom tillbaka till arbete och bostad och hela den biten. Självklart vill jag berätta det och kan det hjälpa så gör jag det. Marita, hon bor då på ett av våra boende, men det är ju hennes hem. Vi kan ju tycka så här, ah, nu här är ett boende och där är lägenhet 1 och 2 och 3 och här har vi gemensamhet. Men det är människas privata hem, hon har bott i flera år hos oss. Och hur skildrar man då? Ja, man skildrar de här människorna när de mår bra, men de kan få berätta sin livsberättelse på ett sätt som gör att nu delar jag med mig av det jag har, av mina erfarenheter. I våran insamlingspolicy så har vi väldigt många punkter om hur marknadsföringen ska gå till. Och det är ganska så självklarheter, men det är att den ska ske i enlighet med god marknadsföringssed och respektfullt mot mottagna och så vidare. Men den här punkten är en som jag verkligen vill lyfta som står i våran policy. Och det är att i all marknadsföring ska mycket stor hänsyn tas till våra klienter och gäster. Deras integritet ska respekteras. Och det är ett ganska delikat ärende, för att som jag sa till exempel när vi pratade om Marita här, så när vi skulle göra reportaget ifrån Bellmansgatan så skulle vi prata med personalen som bodde, för de hade jobbat med förändringsarbete och mycket mer det här med att de boende själva skulle få mycket mer bestämma över sitt eget liv. Alltså det är mycket mindre institution och mycket mera boende, alltså kunna få ta egenmakten över sitt eget liv och bestämma över verksamheterna och utflykterna och mattiderna och så vidare. Och då kommer vi och klampar in med fotograf och hela kolifejset in i deras hem. Och det kräver mycket respekt.
Och då är det skönt när man ska dra in en frilansjournalist och frilansfotograf, så är det liksom det här, det är integriteten som ska stå främst. Detta är människor, de har en annorlunda livsberättelse, men det är integriteten som ska respekteras. Och all eventuell medverkan från gäster och klienter ska ske frivilligt och med personens bästa för ögonen. Kanske ni tycker självklarheter, men jag kan säga att vi har inte haft den här policyn så där jättelänge. Vi har haft den ett par år nu och det är väldigt skönt att ha den på papper. För vissa saker kan man tycka är självklarheter och så plötsligt så byter man kanske medarbetare eller så tar man in någon annan frilansjournalist och så plötsligt så är, nej men oj då, hur blev det här? Det var ju inte så vi hade tänkt. Då är det ganska gott att ha en policy med sig. Värdig skildring ska alltid ske av människor både bild och i text. Foton, de är kluriga. Hur mycket kan jag ha med? Kan jag visa? Ni kanske tycker att vi liksom vräker fram människor väldigt mycket här. Men det är också en väldigt medveten strategi vi har. Vi vill visa vackra, fina människor som inte är fotomodellvackra. Men det här är våra vackra, fina människor. Detta är våra boende, gäster och så vidare. Och det är, jag tycker det är värdiga bilder i alla fall. Och de är väldigt nära. Och om möjligt jag tillstånd, det är en självklarhet också. Extra hänsyn ska tas till minderåriga. Och det kommer jag tillbaka till, för vi har ganska mycket barn i våra verksamheter. Och särskilt utsatta människor. Så jag kommer återkoppla till den här policyn lite nu vartefter. En kille som jag vill berätta lite särskilt om, som handlar om att här hade vi liksom ett delikat ärende, det är Johnny. Johnny finns inte bland oss längre. När han kom till Göteborgs räddningsmission så hade han ett långårigt missbruk bakom sig. Många år, i princip hela sitt vuxna liv hade han missbrukat. Nu hade han blivit ren och han skulle bo hos oss på Björlanda. Vi har Björlanda prästgård ute på Hisingen där. En vacker gul prästgård som då även var boende. Han kom dit, skulle få bo där med sin hund. För Björlanda var ett av de få ställen man fick komma med sig sin hund. Och han hade inte bott där länge förrän han började liksom känna att han hade ont i magen och så vidare. Och så visade att människan har cancer. Verkligen långt framskriden och det var i princip ingenting att göra åt. Och detta hände alltså. Precis, han har blivit ren, börjat känna att men nu kan jag ta tag i livet och så kommer det här. Och det som händer är att han bor ute på Björlanda och börjar liksom snickra och greja och jobba och får verkligen tillbaka livskrafterna vart efter han får tillbaka dem mentalt och känslomässigt, men kroppen bara försvinner mer och mer. Här är han med sin hund och då känner man så här, ska vi berätta, alltså det här, jag visste ju att detta var en berättelse som berörde, jag menar jag satt ju själv vid skrivbordet och bara liksom så va, Johnny. Och hur berättar man det? Som tur är så har jag ett gäng riktigt bra medarbetare, frilansare som skriver. Och denna var det Anna-Karin Jansson som skrev. Och skildringen är ju då, han får berätta sitt liv. Vad han ångrar, vad han är glad över. Vad betyder de här veckorna han har framför sig nu? Han var fruktansvärt stolt över det här han hade byggt för oss. Han byggde verandan till vår lilla konferensanläggning. Och det är också där liksom med värdigheten. Alltså var är jag nu? Och han hade liksom, han kände ändå att nu har jag koll på livet. Jag vet att jag har inte många månader. Han visste ju att han bara hade några månader kvar att leva. Men det här var liksom bra nu. Det var bra. Och då sa han, men det jag vill dela med mig av det. Och då gjorde han det. Och vi gjorde det. Och det är ett av de få reportage jag faktiskt har fått brev om. Det var en man som började skriva. Hur går det för Johnny? Jag blev så berörd. Vad har hänt med honom? Hur mår han? Hur har han det? Och så fick vi, ja det fick jag ju svara på naturligtvis vart efter. Fick jag även meddelande när Johnny tyvärr gick bort. Men just det här, i vilken situation fångar man människan? När återger man den? Är det på botten eller är det någon annanstans? Jag berättade om vår organisationsidé. Att med möten i ögonhöjd skapar rum för förändring. Vi har också en vision och det är att alla människor har rätt till ett värdigt liv. Och det här vad som är ett värdigt liv kan ju vara väldigt olika. Ni som sitter här har säkert varsin definition på vad ni tycker är ett värdigt liv. Och lika många som ni är människor i rummet. Jag har en definition. Och människor som finns i våran målgrupp som det heter har också en definition. Jag kan inte säga till någon som lever hemlöshet, stackare du har ett ovärdigt liv. För det kanske han eller hon inte har.
det kan vara så att nej, jag är så trött på allting vad sociala myndigheter heter. De har fördärvat så mycket mitt liv. Jag vill inte ha med dem att göra. Och då tvingas jag att leva så här. Ja, men jag har min värdighet. Alltså, man kan inte avgöra när en annan människa har ett värdigt liv. Det brukar vi ha väldigt intressanta diskussioner om när vi har volontärutbildningar och sådana saker. Det ger de mest intressanta svar. Jag hinner inte gå in på det nu, annars hade vi kunnat ta en sån bikupa. Vad är ett värdigt liv? Men det här med att få skildra Johnny när det är värdigt. Det är avgörande, skulle jag vilja säga. Fråga gärna nu. Nu är ni så tysta. Fråga gärna om det är någonting under tiden så att ni avbryter mig. Det är bara bra. Som jag nämnde, psykiatri. Dubbel utsatthet. Verkligen. Här är en skildring av, vad ska man välja att berätta om, att vi hade jobbat med förändringsarbete på ett av våra psykiatriboende, och då skrev jag om det. Här skrev jag om semesterresa som de gjorde med ett annat boende. Man åkte till Stenungsön, och då är det människor som har bott hos oss i många år och varit psykiskt sjuka. Och det är liksom, det har gått rutin, och det är inte jättekul att bo på institution alla gånger, tänker jag. Men vi har börjat få tag i det här, för vi har verkligen att vi ska försöka fånga det friska hos människor, det som ger lust att leva och det som utvecklar. Och det var det vi valde att skildra också när vi gick ut på hemsidan. Vad ska vi berätta om på psykiatrin nu? Vi berättar om semesterresan. Och det börjar så här. Jag fick bara vara Olle, en vanlig människa. Det var en av våra boende. Jag vet inte om han hette Olle. Det är ofta vi byter namn, såklart. För det var liksom hela hans grej, så var det. Jag fick bara vara. Jag slapp att vara en sån här Olle på Styrmansgatans gruppboende för psykiskt sjuka. Han fick bara vara, och det var det vi valde att skildra. Det här är människor på semester i skärgården som vem som helst. Tittar man lite närmare så ser man att det kanske inte är vem som helst. Men det är vackra, härliga människor som bor hos oss. Marita var med på framsidan. Här får hon stolt berätta om sin bild. Hon har gjort en fantastisk väggmålning i aktivitetsrummet på Bellmansgatan. Och det var det vi valde att skildra också. Det går att skildra människor som lever i psykisk ohälsa om man gör det värdigt. Jag tyckte jag såg några av er jobbar i sådana organisationer. Eller? Nej, kanske har helt fel. Ja. Men det är en tuff utmaning, tänker jag. Att kommunicera om människor som är psykiskt sjuka. Därför att det är ofta förknippat med liksom, det blir så ofta skildrat det här liksom, utsattheten och att man inte har möjlighet att påverka, man kan inte göra något åt sitt eget liv, man liksom fång i systemet. Och det vill inte vi berätta om. Vi vill inte berätta om det. Vi vill berätta om det här när människor får möjligheten att leva sitt eget liv, vara en vanlig människa och känna det, att få måla, uttrycka sig. Vi har flera konstutställningar faktiskt med vilka konstnärer vi har bland våra psykiskt sjuka gäster. Och då har vi något som vi kallar för konst utan ramar. Där vi ofta har utställningar. Det är inte alltid som de vill skilja sig från sina konstverk. Vår ambition var att sälja dem och få tillbaka till verksamheten. Men när det väl kom till kritan så var det, nej, det är min tavla, jag vill inte sälja den. Så det blir lite si och så med försäljningen. Men utställningarna har blivit fantastiska. Vi har en verksamhet som heter Solrosen. Som vänder sig till barn som har en förälder i fängelse. Bryggan, och jag här någonstans. Som också jobbar med samma målgrupp i princip, kan man säga. Hur gör man när det är barn med i bilden? Vi hade i vår policy ett särskild hänsyn ska tas till minderåriga och socialt utsatta. Och här är en grupp med ungar som är liksom både och. Jag vet inte hur mycket ni vet om barn som har en förälder i fängelse. Men det är i Västra Götaland runt 2000 brukar man räkna. På Solrosen så är vi i kontakt med ungefär 150 av de barnen i vår verksamhet. Därför att det är ingen som riktigt vet, ingen som riktigt har ansvar för de här barnen. Kriminalvården har inte liksom ett ansvar rent myndighetsutövande att ni ska se liksom till barnen. Och det var fram tills inte för så många år sedan så hade man inte en aning om när någon blev liksom kom och blev intern. Har du barn? Man bokförde om de hade husdjur men inte om de hade barn. Vilket är lite spännande. Så vi jobbar väldigt mycket uppsökande, så det är att besöka anstalter och häkten och så vidare och berätta att vi finns. Vi berättar via Facebook, får vi många kontakter med barn.
För man är väldigt utsatt som barn i det här läget. Ja, men tänk er själva komma till skolan första dagen efter sommarlovet. Så här liksom ettan, hej hej, vad gör din pappa då? Ja, vad är min pappa? Ja, han jobbar i Norge. Så han är väldigt sällan hemma, kan det bli. Eller något annat, för man skäms så. De flesta barnen har väldigt mycket skuldkänsla och tror att de själva har orsakat att pappa hamnar i fängelse. Men det är oftast pappa. Det handlar om. Hade jag inte önskat med det dyra tv-spelet så hade pappa inte behövt råna. Då hade de inte. Ja, man tar på sig skulden själv. Var ni experter på det? Den utsatt grupp barn. Flera av de här familjerna hamnar också i ekonomiska. Alltså den som är kvar, mamman eller vem det nu är på utsidan, ska är ensamförsörjare. Kanske plötsligt, var det inte förut. Man har någon skuld som ska betalas i samband med påföljden och så vidare. Det är många familjer som är i ekonomisk trubbel. Så man är verkligen flerfalligt utsatt som barn i den här gruppen. Du får flika in om det är något som inte stämmer. Vad gör vi då? Om vi kommer till det här med bilder. Alltså ni kan, jag ska försöka samla in pengar till den här verksamheten. Och berätta för människor om hur utsatta de här barnen är. Plus att det inte liksom är deras fel heller. För många kan ju tycka, ja, men varför bryr ni inte om brottsoffren då? Jaha, ungarna till de som har liksom gjort inbrott och förskingrat pengar och kanske skadat någon annan. Ja, men barnen, det är inte barnen som har gjort det. Barnen är ju faktiskt liksom offer i den här situationen. Och hur berättar man om det? För vi, den verksamhet Solrosen är helt beroende av gåvomedel, annars hade inte den funnits. Det blir mycket bilder ifrån verksamheten, kan jag säga. Det här är en bild direkt ifrån Solrosen. Det här är liksom deras, är det någonting de säger, vi har samtalsgrupper för barnen. Ska jag säga, berätta inte vad verksamheten är, samtalsgrupper har vi och stödsamtal. Och det här säger Line som är en av våra familjepedagoger. Är det något ungarna ska ha med sig efter att de har gått i samtalsgrupper så är det inte mitt fel. Självklart vill man visa det. Eller som det här är en närbild på en annan bild de har att, som kallas för solroshjältarna. Och så står det lite olika saker runt om där. Här är en teckning som vi faktiskt använde i en annonskampanj när vi skulle samla in pengar. Det är en liten tjej som har ritat, hon tror att det är när hon ska hälsa på pappa på fängelset. Och barn har ju, alltså barn tror fortfarande att det är liksom som björnligan med randiga kläder och fotboja. Eller att det är någon mörk källare, för liksom det har man sett på tv, det är någonting man kan liksom förhålla sig till. För det är väldigt sällan man har sett ett riktigt fängelse på tv. Jag menar, vet ni hur ett fängelse ser ut? Jag hade knappt en aning om det innan jag var på besök på ett fängelse, för jag skulle intervjua en kille som satt inne. Men det här är ändå, vi kommer väldigt, väldigt nära, och vi berättade den här tjejens berättelse också lite kort. Hon hade skrivit ett brev om det, och då stod det någonting att jag längtar så till pappa ska komma hem, men ändå inte. Mia 6 år. Det tar, va? Det är väldigt nära, det är väldigt personligt, men inte utlämnande. De är från, jag tror att vi har någon som är 4, men det är tidigaste laget, så in, alltså för att kunna liksom prata och verbalisera, så 5 någonstans där. Och så upp till 12, 13. Vi har kontakt med tonåringar också, men för dem har vi ingen regelrätt verksamhet, för vi har inte resurser till det. Men då har vi läger som de kommer ofta med på. De är med på våra sommarfester och julfester, så vi fortsätter kontakten. Men det är egentligen hela skalan ifrån 4, 5 och upp till, ja, då 17, 18 kan man säga. Men de flesta rör sig någonstans mellan 4 och 12 kanske. Där. Det gör vi. Ja, det gör vi. Så vi har ett helt litet regelsystem runt det, för vi är ju ingen myndighet. Alltså, ja. Så vi får ju liksom ha våra egna regler och skapa dem verkligen. Men vi är jättetydliga med det, att vi håller oss till alla sådana saker som är liksom, vad ska jag säga, påbud för hur man bör behandla. Och självklart måste vi förhålla oss till skyddad identitet naturligtvis. Det stöter vi på, ja. Och vi stöter på fall där vi misstänker att något inte är bra, och då har vi ju inte anmälningsplikt. Men vi har anmälningsskyldighet, tycker vi. Så vi gör det. Vi gör sådana också. Att mer kommunicera runt det här. Detta är också från vår tidning. Det här är ett reportage ifrån vår tidning om en familj där mamman hade åkt in i fängelse. För hon hade begått ekonomisk brottslighet. När hon åker in så har hon en liten bebis. Och hon har en 2-åring hemma. Och hon ska sitta inne
i flera månader. Och får ha med sig bebisen på anstalt. Det visste inte jag heller att det gick till så i Sverige innan jag liksom började här. Att det finns faktiskt små bebisar på anstalter i Sverige. Och det är ju bra att av anknytningsskäl och så vidare, men det är en helt skum miljö. Alltså, tänk er själva ha en liten bebis här, som nu ska vi ha gosigt och mysigt och man är jätterädd om den här. Så plötsligt så, men jag kan inte ens gå och duscha, därför att det är inte kriminalvårdens uppdrag att ta hand om en bebis. Och vem ska jag lämna? Nej, ingen av vården. Nej, jag får lämna det till en annan intern som jag litar på. Ja, det här var utgångsläget när hon skulle berätta. Nu var hon ute igen, mamman. Hade avtjänat sitt straff och ville berätta om detta, hur det var. Självklart hon var anonym. Och i det här läget så är hennes barn nu då 3 och 5 eller något liknande. Små barn fortfarande. Och nu hamnade vi i det här läget att hon ville jättegärna berätta sin berättelse. Och ville också nästan berätta lite för mycket. Alltså när vi säger, men skriv mitt namn och vad jag heter och vad jag har gjort. Och därför att hon, nu mådde hon så bra så hon var liksom nästan uppe i det här att berätta. Och då får vi ta ett kliv tillbaka och säga, nej, tänk efter här nu. Dina barn är små, de har inte gått med på detta. De har egentligen inget att säga till om i det här läget, utan de hänger ju bara med. Och, liksom, och det är bilder och det är grejer. Alltså, något som står på pränt, det kommer att stå där för all framtid. Så här fick vi backa verkligen. Bilderna blev såna här. Kan man inte känna igen mycket, men ändå man ser ju att det är en familj. Och det är den familjen också, för det här med trovärdigheten. Jag kan inte påminna mig om när jag har köpt en bild för att skildra liksom en familj. När det är människor, det är klart man köper, alltså, ja, man kan göra om det ska illustreras med något annat, om det ska vara blommor eller träd. Men när det gäller familjen eller människor så har jag aldrig tagit någon annan bild, utan vi försöker hålla det autentiskt, för det här nära, det ärliga, det riktiga, men ändå skydda människan. Och här handlar det mycket om att skydda barnen. Alltså, visst, den här mamman, hon hade ju kunnat stå med sin bild och så. Då hade vi bara kunnat säga att vi hade ryggen fri och jajamän, och hon gick med på detta och det var inga konstigheter. Men det hade inte känts jättebra i magen för oss efteråt. Så då blev det så. Nu ska vi se, gud vad tiden går. Utsatta personer och extern media valde jag. För nu har jag ju pratat om hur skildrar vi. Nu har jag ju då liksom, så att säga, behärskat hela kommunikationsvägen. Allt ifrån intervju och bild till färdig produkt. Och det är ju skönt. Då kan man ju liksom hålla sig verkligen till sina regler. Men hur blir det när det händer så här? Det här är Sixten. Han var med i en av våra julkampanjer som var julen 2012. Då hade vi en kampanj som hette En annan bild av Göteborg. 5 hemlösa som fanns i vår närhet fick varsin mobiltelefon, alltså typ smartphone, och fotade sin verklighet. Och det la vi ut på Instagram och på en hemsida som vi hade då från 1 december ända fram till jul, ungefär som en adventskalender. Och det här väckte jättestor uppmärksamhet. Jag vet inte om ni har talat om kampanjen, men den väckte en enorm uppmärksamhet. På ett väldigt positivt sätt, därför att nu var de hemlösa, inte de här, åh, de stackars hemlösa, nu tar vi foton på dem. Utan det var de själva som var kreativa aktörer i detta, var fotograferna, skildrade sin verklighet. Alltihopa avslutades med en vernissage på Hasselblad Center. Där vi hängde, vi valde ut tillsammans med fotograferna och den som från PR-byrån som hade varit ansvarig för det. Och så valde vi ut de bästa bilderna och hängde upp dem. Och Sixten var en av dem som var med och två av hans bilder var med. Och självklart vill ju media, klart att vi hade gått ut med pressmeddelanden och grejer. Och det väckte ju enormt, det var tv och det var radio och det var det ena med det tredje. Och det här reportaget är då från Metro. Men då hamnar man i det här läget, alltså nu levde Sixten i en verklighet att han bodde tillsammans med en tjej. Det var ganska ordnade förhållanden, men han hade hemlösheten väldigt nära. In på knutarna, och det var så en annan kille som sa också, men du vet det går upp och ner och nu ska jag bo där några månader, jag vet inte hur länge det håller, sen lär det sovsäcken igen. Alltså det är liv som går upp och det går ner, det är hemlöshet och så är det något boende och så är man ren och så är man tillbaka. Och, ja. Och det var lite så för Sixten också. Och då vet när media ringer så är det ju, alltså oftast har jag med jättebra journalister att göra, jag ska inte säga något annat, utan de är oftast otroligt förstående så, men de vill ju skriva, jag menar, har jag gått ut med en pressrelease, klart de vill skriva, och de vill inte prata med mig. De vill ju prata med Sixten. Men det vi har gjort i de lägena så är att jag har aldrig förmedlat en kontakt direkt. Jag har inte gett ut ett mobilnummer, utan jag har alltid sagt, du,
jag ringer tillbaka. Jag ska kolla med våra fältarbetare, med våra medarbetare som jobbar bland de hemlösa, om vi har ett namn, om du kan få träffa. Och så har jag alltid förmedlat kontakten via någon annan och att det har varit verkligen okej. Okay. Det var helt okej okay för Sixten och det gick jättebra. Men för honom så blev ju detta då liksom plötsligt få sån uppmärksamhet. Han syntes i Västnytt, han syntes i Metro, han syntes i GP. Det blev otroligt mycket. Och dessutom när hans tavlor hängde på Hasselblad så kommer han in där liksom säga, så min största dröm, för han var en fantastisk fotograf. Han hade aldrig jobbat så professionellt, men det hade varit hans dröm. Det har alltid varit att få ställa ut på Hasselblad. Och så ser han sin bild hänga där. Och alltså, jag orkar inte mer nu. Och så gick han. Och det är ju så, alltså, människor som har varit vana vid att alltid placeras in i facket misslyckad. Och så plötsligt så är det någonting som man vinner andra människors liksom uppskattning. De människor beundrade ju hans bilder och jag vet Jasmin, en annan fotograf, hon la ut på Instagram efter en vecka. Då jag har 3000 följare, är det bra eller? Och jag bara, ja det är ganska bra efter en vecka att ha 3000 följare. Man utsätter människor, och jag menar det var ju det läget vi som faktiskt förmedlade den här kontakten. Vi utsatte de här människorna för en situation som vi kände vi måste kunna ta hand om den också. Och Sixten klarade det, men alltså det blir så stor ansvar i detta va. Och ibland så får ju jag vara lite i organisationen, den som kanske är då, liksom PR-Malin, hon ska alltid berätta om allting och så här. Och de som jobbar i verksamheten vill verkligen skydda sina boende och sina gäster och så vidare. Men vi har ganska bra samspelare och försöker liksom, och de har ju förtroende för våra kanaler nu också då. Man säger det vi själva publicerar, att det blir bra, det blir värdigt, det blir utan att utlämna någon. Men just när det kommer liksom externa så här, hur blir det då? Så man sätter sin yrkesroll på spel där varje gång, men det gick bra för Sixten, men det är det här att kunna förmedla. Jag vet inte, ni blir säkert uppringda, för det är som de tror att vi är någon sån här hemlöshetsförmedling nämligen, tror journalister. Varje jul så tror de det. Du, jag skulle börja prata med någon hemlös, har du någon? Ja, det har jag, men så va. En annan grej, vi har ju, vi jobbar jättemycket med icke-etablerade romer. Alltså romer som tiggare. Vi har en öppen förskola för deras barn. Det finns jättemånga barnfamiljer som lever i den här situationen i Göteborg. Man bor i någon gammal husvagn någonstans eller en bil eller köper någon fruktansvärd madrassplats i en lägenhet för 50 kronor i natten. Men jättemånga barn, små barn. Så vi har 20-25 barn i öppna förskolan som man ser under 5 år och som lever i den här situationen. Men så har vi Mona Lisa här. Hon jobbar hos oss och hon är själv rom från Rumänien. Så hon har hela den bakgrunden, kan språket och allting. Och hon hade blivit intervjuad i liksom en annan situation, ett annat reportage som egentligen inte handlar om henne, utan hon blev ju som liksom skulle kommentera detta. Och så har de citerat henne. De pratar illa om oss. Mona Lisa är, i Sverige finns det så mycket rasism. Många vill inte ha romerna i Göteborg, de pratar illa om oss. Och det sa hon säkert, men så kom hon till mig sen som, Molly, jag är så rädd. Det här känns inte bra. För den här artikeln hade inte jag fått läsa innan, utan jag tyvärr var det en av grejerna, jag visste inte att den skulle komma. Jag kan inte titta på spårvagnen, för tänk om alla svenskar tror att jag tycker så här. Det var bara en sak jag sa bland alla andra. Men då hade inte hon fått läsa, hon hade inte ens tänkt på fråga om att få läsa sina citat. Jag var tyvärr inte inkopplad i detta, för det hände saker väldigt fort ska jag säga i vår organisation också. Så hon var så ledsen efteråt för detta. Hon sa, jag är ju så glad och tacksam att få bo i Sverige. Jag är jätteglad över att få vara här. För hon tillhörde ett av de som bodde på Meros camping. Och sen fick lov att stanna. De som fick lägenheter för några år sedan, om ni kommer ihåg, var väldigt rabalder när de stängde Meros. Så hon tillhörde en av familjen. Så därför hon stannade i Sverige lagligt och har liksom resedokument och boende hela den biten. Så illa kan det gå, en sån liten grej som du gjorde för journalisten blev ju, ja men här är ett uttalande som bara förstärker det jag skriver om och som bygger upp. Alltså det är ju inte, det var inte ens menat att vara illa mot henne. Nej. Men det blev, så jag kan inte ens med att sitta på spårvagnmalen, jag skäms för vad jag har sagt. Och det var inte så jag menade, men då är det för sent. Så det är de lägena som jag försöker alltid köra, att ni måste säga, ni journalister är på gång, ni kan inte bara släppa in den i verksamheten, vi måste prata om det innan och ni måste läsa igenom. Så jag tjatar jättemycket på våra boende och gäster som att be att få läsa åtminstone era citat. För det har ni absolut all rätt i världen att göra, att få läsa era citat.
Hinner vi gå in på opinionsbildning någonting så är ju det den andra saken som vi ägnar oss åt. Förutom det här med att vi ska samla in pengar och väcka engagemang så vill vi också skapa opinion. Och varför jag visar den här bilden, bara för att skryta lite att vi har så många likes, nej. Vi gjorde en kartläggning för 2 år sedan om just bland den här gruppen romer i Göteborg. Som då lever som icke-etablerade, som man lever och försörjer sig på tigga, panta burkar och så vidare. Ingen visste hur många de var. Göteborgs stad hade inte en aning, för att så fort någon liksom myndighetsperson skulle komma och prata med så försvann de ju bara. För de hade barn, var livrädda att barnen skulle tas ifrån dem. Vilket man ju som myndighetsutövande, som myndighet har man ju rätt att göra det. Att ta hand om ett barn som man anser är, ja, som behöver skyddsomhändertas helt enkelt. Och det myndighetsutövandet har ju inte vi. Det gjorde att vi kunde faktiskt börja prata med de här. Och det gjorde vi också. Vi hade en tjej som var svenska. Men som hade bott i Rumänien. Som kunde både romani och rumänska. Och så Mona Lisa som jag pratade om tidigare. Och Ion. Båda själva rumänska romer. De började helt enkelt att fältarbeta. Söka upp. Prata. Kartlägga. Och när de hade gjort det så kom vi fram till. Vi hade en liten Excel-fil som så här många är de. Mår så här. Bor på det här sättet. Har barn. Har inte barn. Är sjuk. Och så här. Och när den rapporten var klar och överlämnad till Göteborgs stad så ville vi ju berätta om det. Och det var ju också en sån här grej. Liksom. Jag tror inte att Göteborgs stad var så jätteglad att vi gjorde det. Men det fick lite blåslampa på dem faktiskt att vi gjorde det. Och det var som att vrida på en vattenkran. Alla ville veta om det här för ingen i Sverige visste någonting. Man bara anade att det var ligor och att det är någon annan som tar pengarna och de har det så här. Och någon reporter hade ju gjort, Aftonbladet tror jag det var, som hade gjort en kartläggning och väl följt med någon tiggare någon gång och sett att det fanns inga ligor. Men det var ett reportage. Vi gjorde faktiskt en kartläggning och kunde säga att så här är det. Vi har pratat med 100 personer som har det på det här sättet. Alla ville veta och det var ja, ända upp till liksom P1. På SR. Det är liksom inte så jättevan att bli citerad som någon auktoritet på området. Men det blev vi och det är vi fortfarande. Och jag säger det var fantastiskt att vi gjorde den här. För som den frågan har blivit uppmärksammad runt detta. Och att det har blivit en sån, vad ska jag säga, diskussion. Ni vet ju nu, det har ju hänt jättemycket på det här området. Och som den här kvinnan som fick vatten över sig och svenskar visar sin empati. Den här familjen som blir avhyst nu borta i Mölndal. Och svenska. Och det här är första gången det hände. Det var ju, jag vet inte om ni läste om Bagir var det väl som skrev om detta. Att det här med att det bildas en opinion i ett land för romerna. Det är i princip första gången det händer i Europa. Och det är ganska hemskt. Men så är det. Men vi kan vara glada över att det här sker här då. Och då känner jag att det var så gott att få vara med i den opinionsbildningen och faktiskt få sätta den här frågan på kartan på ett sätt som gjorde att det blev en hyfsad diskussion om det. Och vi har inte alla svaren, och det har jag sagt flera gånger av många romska familjer i Göteborg. Vi har inte alla svaren, vi gör det vi kan, vi gör det vi har resurser till. Men vi har varit med och fått igång debatten i alla fall. Jag tänkte ta det här, men nu är hon nästan kvart i. Jag tänkte bara det här med debatten om en annan bild av Göteborg. Ja, det var det jag berättade om. Det här att hemlösa fick berätta visa sin bild av Göteborg. Det var också det här att få vara en del av debatten, väcka opinion. Både med respekt för de hemlösa, men även respekt för mottagarna. För jag tänker det många gånger, när vi har det här, vi ska mötas i ögonhöjd. Vi ska skildra någon respektfullt. Likadant är det att möta mottagaren i kommunikationen respektfullt. Alltså det värsta jag kan tänka mig är att gå ut med en kampanj som liksom slår någon annan i huvudet. Att Gud vad du är hemsk som inte har gett pengar. Här har vi fattiga människor och du sitter där och mår så bra och så har du inte skänkt något. Mår dåligt. Alltså det är ju det man absolut inte vill. Jag vill att vi ska väcka opinion i frågan, att vi ska visa på att den här verkligheten finns i våran stad, den finns nära dig, den finns alldeles runt gathörnet. Vill du vara med och vara en del i att göra någonting åt det, varmt välkommen, här är vi. Så. Och det kände jag var väldigt mycket med den här kampanjen, en annan bild i Göteborg. Plötsligt så fick man se liksom den här sidan av saken. Det var de hemlösa själva som berättade, som fotograferade, som blev de som agerade. Och som berättade sin berättelse
på ett otroligt fint sätt. Och det blev också en diskussion i det offentliga rummet i Göteborg som blev väldigt nyanserad. Många tyckte det var hemskt att vi inte gör någonting, kan vi inte göra mer? Och många gjorde mycket. Men just det här att okej, det är så det kan vara. Och det kan vara lätt att hamna i det läget själv också. Ja, och sen är det lite mer om att vi har varit med i Rapport och så vidare och pratat om det här med tvångsgifte och könsstympning. Vi jobbar på det området, men jag kan inte berätta om allt vi gör. Men det jag ville säga med att väcka opinion är att vi jobbar ganska mycket med Facebook också och sociala medier. Mest med Facebook. Twitter skäms jag för att berätta att vi har, för jag lägger ut så lite där, jag hinner inte. Men Facebook jobbar vi mycket med och det är en otrolig opinionsbildningskanal, det vet ni ju allihopa. Men just det att knyta tillbaka, att visa liksom detta har hänt, detta har sagts och människor delar och de diskuterar. Ibland blir jag så nervös när folk börjar diskutera. Jag tänker, ska jag gå in och säga, du vet när man har lagt ut någonting nu som det här med avhysning av romer, så kommer någon och bara skriver i kommentar att ut med dem bara och det är EUs problem. Och så jag tänker man, sitter man där, ska jag skriva något och så kommer det, så dröjer det 2 sekunder så kommer ett annat väldigt nyanserat svar från en annan läsare att är du dum i huvudet eller? Och så fortsätter de och tänker man, men det sköter sig. Vi håller kollen på diskussionerna, men de sköter sig ofta väldigt bra själva, men vi håller kollen på dem. Vi har jobbat med det här med barn då, som är förälder i fängelse. Vi gjorde en kampanj som handlade, som heter Barnkonversationen, som i princip gick ut på att våra kids i Solrosen fick ställa frågor, så frågorna var autentiska. Sen publicerades frågorna, det var en annan barn som läste upp dem i en liten film så här. Och man kan säga grunden i kampanjen var att det finns barn som har många frågor men ingen vuxen i sin närhet som kan svara på dem. Vill du vara med och svara? Och så kunde man skicka in ett svar på de här olika frågorna. Det skapade också en väldig diskussion kring det här med att barn, den här gruppen barn finns. Det här var en kampanj vi hade om flyktingbarn. Och den här är faktiskt det är den sista bilden jag vill visa. Det är en av våra äldsta kampanjer får jag nog säga om Solrosen. Skyldig, tumtrycket, den lilla handen med fingerfärg straffad. Den var det många som reagerade på, som kände liksom den rätt i magen. Men det var ingen pekpinne, utan det var bara att visa så här är verkligheten. Det är den vuxen som är skyldig, men det blir barnet som får bära straffet av att pappa försvinner. Här finns vi. Om det är så att ni vill kika på lite, stämmer allt hon har sagt att de säger nu då? Då kan ni alltid kolla upp det. Jag vill bara säga tack så mycket.